Här har vi en som kommer nu. Oh. Han har lagt en... Åh, jäklar, han har lagt en mina precis framför mig. Vad är det med en sån? De är väldigt bra tycker jag. Shit, man down. Ah, jag gick in i en eldstrid med point, men lite oturligt. Inte planerat, så att säga. Enemy drone. Watch it. I'm placing a mine for our Sicario friends. Artillery range point. Visst, vet vi inte vad han är. Nej, helvete vad bra de skjuter av. Wait, let me place a mine. Man down. Shit, I'm hit! Så skjuter det igen. Hostiles lost visual. Heads up, we got enemy activity. Är uppe. Bra, han är bra. Och det var han som var så jävla grym. Här kommer han. Snyggt. Och så har du, du springer i sniper-elden. Vänster, vänster, vänster! Kanske dags att reviva. Bakom dig. Han kör på shooting kanske. Nej, honom har han. Han har honom i siktet faktiskt. Artilleria honom istället. Och sen kan du reviva. Ja, ja, jag måste bara... Ja, artilleria först. Det är bättre. Vart är han? Han är här på den här, det här bandet. Det här bandet där. Nej, förlåt. Det var bandet framför där. Där står där. Han. Där. Där. Ja, där. Fan. Nu kan du artilleria om du... Nej, jag tog den redan. Jag trodde, när ni markerade så tog jag där. Du skulle nog ta upp han. Ja, ser det. Nej, det är kört. Det är kört. Ja, ser det. Passa dig, passa dig. Fan, gäng igen då. Legendarisk första runda. Tre stycken. Han är fortfarande på bandet. Ja, jag ser honom. Så han väntar på att du ska titta fram. Så du, det är bästa chansen att sitta still och artilleria honom. Ja. Ja, precis. Vi ser vad han gör. Nu går han ner. Han hoppar ner. Ja. Nej, nu står han där igen. Bak. Kom en granat. Ja. Vad har du kvar på en kvart. Bra. Men har du, vad har du granat? Också, ja. Om jag minor? Ja, det är jag. Nej, men bomberna, alltså drönaren blir ju klar först och sen... Jaha, nej, bomber har jag inte än. Han är nere uppe. Ja. Ja, men jag säger, fan, det är ett bra draw annars. Om inte du... Om han... ska vara kvar. Som jag ser det så har du överläge om du lyckas sätta bomberna rätt på honom. Så han måste hoppa. Vad är din plan efteråt då? Rusa honom faktiskt. Revive alltså. Nej. Det är överhuvudtaget då. Jo. Han ligger där. Han satt rätt lite bakom honom. Jag hoppades han skulle springa ner igen när vi skulle helt ärligt. Ja. Han sprang. Jag tyckte jag såg honom här. Vart? Jag är inte säker. Ja, där är pingar, men jag är inte säker. Jag tyckte jag såg honom rörde sig. Bara håll koll i alla fall. Jag är 50%. I'm placing a mine for our Sicario friends. Han gick säkert bakåt. Då får komma en kika upp på toppen troligtvis. Om han är där, men jag kan ha sett fel. Jag vågar faktiskt inte säga. Han kan ju vara kvar där uppe också. Han springer där upp igen. Man vill honom. Ja, vart kan ni pinga? Nej, jag vet inte. Jag tror han sprang upp igen. Alltså, ja, han är på bandet. Han är uppe på bandet. Ja, då borde man höra att springa upp på bandet. Då. Jag tror det. Det lät som att han sprang upp. Oh, han ligger där uppe, tror jag. Eller? Nej, det är bara rör. Fan, vad läbbigt. Ah.
Jo, han är där. Han är där. Han är där. Jag tänkte ta nu då. Han har ju en sniper liksom. Där. Jag vet inte var du är. Skjut igenom. Okej.